Då ska jag visa att den här triangeln är likbent. Och nu vet jag ju inte alls vilka sidor som är lika långa när jag ritar upp den här. Så jag ritar bara en godtycklig triangel. Den här ser ju nästan liksidig ut. Och så sätter jag då hörnen A, B, C. Och så sen så vet jag då att vinkeln B är 2,5 gånger så stor som vinkeln A. Så om jag låter den där vinkeln vara X så får jag att den här vinkeln är då 2,5 X. Så jag ser ju att den här vinkeln är mycket, mycket större än den där. Även om att den här ser större ut i min skiss. Men som sagt det här är en skiss, inte verkligheten. Och så ser jag vinkeln C. Den är 45 grader större än vinkeln A. Så då skriver jag där då X plus 45 grader. Så, så då har jag min skiss klar här. Och så sen använder jag den här regeln att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så då får jag den där vinkeln som är x adderat med den vinkeln som är 2,5 x adderat med den här vinkeln som är x plus 45 grader. En lika med vinkelsumman 180 grader. Och då har jag här 2,5 x plus ett x till plus ett x till. Så här har jag då 4,5x plus 45 grader är lika med 180 grader. Och sen så subtraherar jag 45 grader från båda sidor. Så får jag att 4,5x är lika med och så slår jag det här 180 minus 45 grader. Så får jag det till 135 grader. Och sen dividerar jag med 4,5. Så x är lika med 135 delat med 4,5. Vi kan ta och skriva det här. 135 genom 4,5. Och det här är lika med 30 grader. Så vinkeln A. är lika med 30 grader. Vinkeln B är lika med 30 multiplicerat med 2,5. 2,5 gånger den här vinkeln som var 30. Och då får vi det till 75 grader. Och vinkeln C är lika med 30 plus 45, det är också 75 grader. Så jag skriver så här. En likbent triangel. Har basvinklar. Som är... Lika stora. Och det är då vinkeln C och vinkeln B. Så eftersom vinkel B är lika med vinkel C som är lika med 75 grader. Så är Triangeln likbent. Så det är de här två vinklarna som är lika stora. Och de är 75 grader styck. Och den här vinkeln är 30. Oavsett hur jag har ritat den här figuren.